Hej. Idag kommer jag visa en del av min sommarstuga. Det tänkte jag säga best beautiful house. Men ja, det är i alla fall fint. Ja, vi börjar med boden. Då går vi ut. Jag var på toaletten där. Det var bra ljus. Här. Liksom boden och där är toaletten. Där är själva huset. Det är bara en del. Restauranget. Här brukar vi göra en bil, men det är sönder. Och då kan solen fast. Ja. Så där har vi en hemmat bredvid bordet. Jag går in och visar hur det ser ut. Ja, det är ganska mörkt, så ni kanske inte ser vad intressant. Här har vi kol och cykel. Här har vi en elsladd och sågar och ja, där har vi spel och så. Här mot gräsklippare och här, verktyg. Tråd har vi också. Och ja, såna här grejer. Ståltråd. Ja, och sen finns det här också. Ja, det finns det där. Ja, sen så kommer man in till en toilet. Där är en spegel. Ja, så kanske man ser det slut. Det där är en el. I all toalett. Man sätter in här. Så är det fläkt som ni kanske hörde. Ja, och sen har man bara med det. Här tänder man. Mörkten. Där är lampan. Ja, där är lampan. Och här är vårdservetter som ska få ett torrt. Där är det handfart, men det kommer inga vatten. Här har vi spegel. Kanske ska filma en så här. Där är en spegel. Och såklart. Och telefon. Sen har vi fönstret, men vi har duk. För man inte ska liksom finna någon på toa. Ser, det är en duk. Men det tar jag inte så. Alltså, där har vi pennan. Doftgrej och papper. Ja, och sen har vi en tavla där för att det ska vara lite finare. Ja, och sen där vi har en lås på. Så vi tar bort det. Ja, där är ju hängmattan. Som när man sätter sig i den. Det ser ju, den är ganska långt ner. Men när man sätter sig ner åker den ner. Det är kanske ganska långt ner. Vi har den här dörren öppen genom den och där går den. Riktigt. Jag kan inte zooma in. Och sen har man sitt platser om man vill det. Här har vi lite mer träd och sånt. Så har vi det här. Har vi man kan bränna saker. Oj. Ja, så ser det. Sen ska jag visa. Här har vi en blommor. Jag vet inte om det är riktigt eller fake. Det här är fake. Ja, men det där är en riktigt bra. Sen här har vi mera virke. Sen ska se om jag hittar någon bra. Här som du ser. Finns det nödde.
Ja. Såhär. Smolten. Det finns inte så mycket som att det är ganska torrt. Men smolten spritter över hela vägen till huset. Som ni ser. Ja, och nu finns det en sten här vid huset. Sen har vi 2 stekar. Där nu. Sen har vi kabel. Sen har vi fönster in till huset. Jag kan filma lite in till huset. Det här har vi också. Vadå? Där. För vår båt. Där ser ni en liten del av insidan. Beautiful, I know. Oj. Så försiktigt. Låter. Här ska vi visa. Det är lite mörkt här. Men det ser man. Här har vi tändsköljer. Det är förråd. Ja, som vi ser. Trycka. Close the door. Au. Vi måste stänga för att hålla här. Jag kan gå upp och visa lite här uppe. För vi har väldigt mycket gissa. Nu ska jag bara visa bakgården. I nästa video får jag visa lite mer. Det här är ju bara baksidan av huset. Oj, hitta smultron! Kolla. Det här är det, kolla. Jag kallar det sommar. Här är ett tak man kan sätta sig på. Här. Stöter slang. Det är då för nu kommer min lilla fyra.